Vi står här med Olof Rölander, mental tränare. Du har blivit en av Sveriges mest bokade föreläsare. Ikväll så är det fullsatt här på Think Big Lectures. Det känns som det har gått väldigt fort. Och hur har du gjort för att ta dig så här långt, så här snabbt? Har du några tips? Ja, det är ju ingen lätt fråga. Varför har det har gått så pass fort och som kväll då till exempel att det är fullsatt även om inte in, inga personer har kommit än då. Ja, det, det, det är må, många små faktorer. Det ena är ju att man har varit väldigt målinriktad tidigt. Jag bestämde mig ganska snabbt att det här, det här vill jag göra. Och eh, då tittade jag ju, vad, vad behöver jag då utveckla för att, för att bli så pass bra? För jag insåg ju från början att jag hade liksom inte alla de här kvaliteterna som behövs för att, för att kunderna ska tycka att det här är liksom, håller då. Men träning ger färdighet och det var ju det lite jag jobbar efter att du, du kan utveckla de här färdigheterna som du behöver. Man har resurserna inom sig och det var lite grann det där jag körde. Mm. Sen har jag varit, vad ska jag säga, jag har tagit hjälp. Jag har varit bra på att ta hjälp redan från början. Många kör ju sitt eget race liksom och, och ja, man tror på det man gör och det är jättebra men jag insåg rätt tidigt att jag behöver ta hjälp med vissa bitar. Så det ena har ju varit då att man inser att det går. Alltså det är tydliga mål. Och det andra har varit det här med träning och det tredje har varit att ta hjälp. Mm. Du pratar ju ofta om att mål inte behöver vara realistiska. Hur menar du då? Ja, varför behöver inte mål vara realistiska? Jo, men alltså vad jag menar är egentligen att mål ska vara eh, trovärdiga för en själv. Och Egentligen kan ett mål som anses vara orealistiskt egentligen vara realistiskt. Alltså det är väldigt svårt att veta vad som är möjligt och omöjligt i framtiden. Det man kan säga är att inget är omöjligt. I, man kan inte säga omöjligt om framtiden, det är det som är poängen. Mm. Och Tändande mål kan ofta vara där på gränsen till att man känner att det här är i princip omöjligt men det vore häftigt att nå det. Och så börjar man tänka om det nu hade kunnat gå att nå det, hur hade det då sett ut? Så att det det jag menar, att man ska inte låsa sig fast vid är det här realistiskt, för det, det vet du inte. Mm. Det som känns orealistiskt idag kan vara fullständigt möjligt om, inom två år. Mm. Du föreläser väldigt mycket Vad är det som driver dig och vad, vad får du din inspiration ifrån? Ja, bland annat den här t-shirten som jag har på mig idag är ju Bruce Springsteen. Den, alltså Springsteen har en, det finns en video på Youtube, en intervju han gjorde 1978, hans första, första intervju. Och i den så berättar han just det här med hur viktigt det är att man känner att, det, att man kan stå för det man pratar om och i hans fall sjunger då och att man känner sig kongruent med det budskapet. Mm. Och han lyssnar alltid på Buddy Holly innan han ska upp och spela för att hålla det, keeping it real så att säga. Så jag har liksom inspirerats från allt från sådana här intervjuer där folk berättar om vad de brinner för mm. till att Andra som hjälpt mig, David Lega till exempel har varit en inspirationskälla för mig, han har hjälpt mig mycket. Och sen blir man ju oerhört taggad av publik som liksom ger mycket tillbaka. Du har skrivit den här boken Det blir alltid som man tänkt sig. Det är en väldigt speciell titel. Hur, hur kom du på den titeln? Det blir alltid som man tänkt sig. Ja, det, den får jag ju ofta förklara mig när jag träffar folk. då alltid som man tänkt sig? Jag skapar den här titeln som en, som en reaktion mot det andra uttrycket och att det blir aldrig som man tänkt sig. Vadå aldrig? Då är det lika absurt. Och, och, och Då kan jag lika bra säga att det alltid blir som man har tänkt sig. Så det är en reaktion mot det uttrycket. Och Det jag menar då egentligen, det jag pratar om när jag syftar på det uttrycket är ju självuppfyllande profetier och förväntanspsykologin. Att vi är med och påverkar hur dagen blir mer än vi tror. Och ibland kanske det blir till och med exakt som man har tänkt sig. Och om jag då utgå från det, att det blir som man har tänkt sig. Vad har jag då tänkt mig? Så det är ett sätt för mig att väcka lite tankar. Sen givetvis är det här med alltid sagt med rejäl glimt i ögat. Men att vi är med och påverkar hur dagen blir, det vågar jag påstå. Slutligen, hur blir man mentalt starkare? Genom träning. Genom träning blir man mentalt starkare. Sen finns det ju en del tekniker. Vad består träningen av? En sån här sak är ju en, ett förhållningssätt, en attityd. Ett sätt att bli mentalt starkare är ju att och faktiskt börja utsätta sig för saker där man får möjlighet att träna. Och eh, ett förhållningssätt som jag har i boken det är ju att istället för att gå omkring och försöka undvika allt som är jobbigt så kan jag när jag hamnar i de här situationerna nästan se fram emot det. Hoppas jag stöter på något tufft idag så jag får chansen att utvecklas. Och det här kan ju låta väldigt käckt och positivt som tusan då men eh, vad, vad jag menar är att mental styrka kommer inte av sig självt utan det, det är en träningssak. Och träning ger färdighet, det har jag betonat ganska många gånger nu. Men då kan man fråga sig vad tränar jag då på om nu träning ger färdighet? Tack Olof Rilander. Tack.